Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Ja, men jag tycker det är en bra inledning. Jag tycker vi tar ledningen tidigt, får det trycket vi vill. Sen tycker jag vi tar några dåliga utvisningar. Hamnar i underläge 3-5 bland annat. Första perioden är okej. Sen tycker jag att på något sätt vi har svårt resten av matchen att uppbåda de målchanserna som behövs för att göra tillräckligt med mål. Och ett bevis är att vi har noll skott i sista perioden. Det är nästan skamligt att behöva säga det. Så det är jag ju såklart jättebesviken över. Det som är positivt är att vi har en chans kvar. Vi är starka i Vida. Vi är oftast jättebra på hemmaplan. Och det blir till att ladda om direkt batterierna. Hoppas på att domarna är på vår sida. Horribelt att de lyckas ta bort den sista utvisningen. Det är solklar puck ut. Det svider jävligt hårt. Vi kanske inte förtjänade att få chansen att jaga, men de dödade den chansen i alla fall. Och det tycker jag är skamligt faktiskt. Men bortsett från det, en ny chans och det är sista chansen. Den hoppas jag att vi tar. Precis som Jörgen säger tycker jag vi är ganska klena i starten. Jag tycker det är Växjö får driva matchen där och få också tidigt mål. Då var det ett litet vägskäl vart det skulle ta vägen någonstans. Men jag tycker vi repar mod. Vi får också naturligtvis en viktig kvittering för oss där som vi får mycket energi av. Får lite powerplay och vi tar vara på powerplay idag, vilket är mycket trevligt att stå i båset när vi gör. Från det så tycker jag att vi är spelförande laget. Vi har mycket puck, vi är rädda om pucken, vi spelar bra med pucken. Jag tycker vi sätter bra press på Växjös backar så att vi får pucken tillbaka när de har kontroll på den. Vi checkar bra på dem och tredje perioden så tycker jag väl är en med våra ögon en erotiskt vacker period. Vi släpper inte på oss någonting utan vi håller dem borta från vårat mål och ja, får gå härifrån med en 2-1 seger. Nu är det 3-3 matcher. Bästa vän på tisdag. Jag hoppas att det var en touch på den. De tittar ju, jag vet inte vad de, men är det en packout så är det ju tråkigt naturligtvis för Växjö. Nu tror jag vi hade grejer ändå, men tror får man göra någon annanstans. Men det är klart att jag förstår Jörgen om det inte tar på skaftet så är det ju jättetråkigt. Vi har varit nog med ska jag säga dåliga eller konstiga domslut. Jag säger konstiga domslut och jag sa bägge. Nej, så då förutsätter jag att man är säker.